Trettonio, bonan för en kul stöd kan beskrivas med, kan vi skriva här, y är lika med 2,3. Där är med x, där är med 0,10, x blir till 2. Där y är höjden, så y är höjden i meter, då kulan hunnit x meter i x-led. Dessutom kulans höjd då den hunnit 4,5 meter i x-led, så har vi x är lika med 4,5 meter. Så har vi y är lika med 2,3. Adderar med 4,5, subtraherar med 0,10. Multiplicerar med 4,5 och upphöjt till 2. Så ska vi titta. Jag hinner räkna det. 2,3 adderar med 4,5. Subtraherar med 0,10. Multiplicerar med 4,5 och upphöjt till 2. Så får vi 4,75 meter. Så cirka 4,8 meter i. Ska titta på B om vi kan klara det också. Vad är frågan? Från vilken höjd börjar stöten? Det betyder x är lika med 0. Och så, vad heter den? M är x meter i x-led. Men höjd är y, så vi måste väl x är 0. Så har vi y är lika med 2,3. Där är 0, så tar vi 0,10. Multiplicerar 0 och höjd till 2. Så får vi y är lika med 2,3 meter. Det började höjden 2,3 meter. Ska titta på C. Vad säger C? Du vill beräkna stötens längd genom att lösa ekvationen där visa att ekvationen kan skrivas som den där. Okej, okay, ska vi. Och sen bestäm stötens längd och kontrollera resultatet med en grafräknare. Ska vi se. Då ska vi 2,3 och där med x och där med 0,1 x upp till 2 multiplicerar med x upp till 2 är lika med 0. Jag skulle göra den här delen till x upp till 2. Det betyder att jag måste multiplicera den med 10 så att jag får 1. Men jag måste ha också positiv x här. Jag måste ha plus x här. Så jag måste ha multiplicera den med negativ 10. Så kan man skriva negativ 23. Subtraherar med 10x. Och sen den där nu då. Det är lite långt ifrån varandra. Vänta lite. Addera med x nu då är lika med 0. X upphöjt till 2. Nu har jag gjort den. Så gör jag det nu då. Vilken formel? Om jag gör om den så har jag x upphöjt till 2. Minus 2. 10x. Så tar jag med 23. Är lika med 0. Så har jag. Oj, förlåt. Då har jag pk-formel, x är lika med negativ, negativ 10, dividerar med 2, plus minus ruten ur. Negativ 10, dividerar med 2, i kvadrat, subtraherar med negativ 23. Så har jag 5 där, plus minus, men jag struntar i negativ just nu, därför att det är den som vi behöver vara positiv just nu. Så har vi 25 plus 23. 25 plus 23. Då har vi 5 plus minus roten ur 48. Och det är ungefär 7. Så det måste vara x är ungefär 12 meter. Eran bok skrev 11,9. Så ska vi kanske lite göra 5 adderar med roten ur 48. Det skor här. 11,928. Ja, det kan vi väl skriva där då. Det är cirka
11,9. Jag gick bara utan att använda min räknare, därför den här är nästan 49, så närmare 7. Det var den. De har också en annat sätt att räkna den här. De dividerade alla med negativ 0,1. Det gjorde jag inte. Jag multiplicerar istället med 10. Det är exakt samma. Men följ vad de har gjort i er bok eller min resonemang här. Det är inget fel att göra det.